på Härnösands teater. Vi håller på att repa för fullt. Jag har precis kommit in på teatern och har startat repetitionerna på scenen. Så himla roligt att äntligen få komma hit. Vi har premiär på nyårsafton för Kul, kul, strålande kul. Mittrevyns nyårsrevy som spelar 10 föreställningar här på teatern. Vi har premiär på nyårsafton då. Det är ju lokal politik, det är rikspolitik, det är rapphumor, roliga ordvitsar. Såklart finns med bra musik, ett taggat gäng och ja, det finns någonting för alla ska jag tro. Och sen har vi gjort en liten ändring i scenuttrycket kan man säga. Normalt revy så kanske man gör ett nummer, springer man av och så byter man om och så kommer man in till nästa nummer och så in och ut, man far fram och tillbaka. Men vi har i år bestämt att vi ska vara på scenen hela tiden. Vi tror att det kommer att bli väldigt fräckt, det kommer att bli en mer fart i föreställningen och det kommer att krävas mer av oss på scenen. Men jag tror att man kommer att uppleva, shit vad coolt, jag tror det. Ja, alltså revy har alltid varit mig varmt om hjärtat. Jag har alltid, det var så det började för mig. Det var min Jönsjösvik på gymnasiet, så då så hade vi en egen revygrupp. Och sen har jag tagit den långa vägen via teaterhögskolan i Luleå och spelat mycket på teater i Västernorrland. Och sen så sprang jag mer eller mindre in i Lars T. Johansson i en föreställning i Döda fallet. Och vi lärde känna varandra och han frågade om jag ville vara med här och jag tackade inte nej till det. Och sen ville de att jag skulle ta över och driva mitt revir vidare, vilket jag känns otroligt ärofyllt att få göra. Och jag skulle aldrig ha tackat ja om inte Lasse fortfarande var med i det. Och även Nils Gunnar Nilsson som var en av grundarna av mitt revir är också fortfarande med. Och Leif Mattisson också som också är med på ett hörn sådär. Så det känns som att säcken är knuten igen och det är jättekul. Jätteroligt. Vad som lockar mig med revir är ju det direkta tilltalet att man gör humor med publiken här och nu. Det är liksom alltid varit min drivkraft att få folk att må bra. Det är liksom värt min tid. Tänk att få liksom betalt för att göra folk glada. Det är ganska bra jobb tycker jag. För mig handlar det om att bara ha roligt. Alltså, ha roligt på jobbet och sprida glädjen till andra. Ja, men jag har alltid gillat den fysiska delen, alltså kroppsspråket och det. Det är det som jag har varit det stora tjusningen för mig, att jobba kroppsligt och liksom hitta karaktärer i kroppen så här. Och utmana liksom kroppen vad man kan göra och liksom, fysisk humor är liksom det som jag tycker är roligt. Så jag har haft många, men Jim Carrey var en, Robert Gustafsson är en, vilket jag oftast blir jämförd med. Inte kanske på senare år, jag har väl vuxit ifrån honom kanske, men på vägen har man fått andra. Staffan Westerberg är en stor förebild för mig teatermässigt. Jag jobbade mycket med honom. Vilse pannkakan Staffan. Jag har jobbat jättemycket med honom i hans föreställningar. Och det har ju varit otroligt. Det är min teaterpappa brukar jag säga. Och min revypappa är ju Lasse T. Jag tycker han är en enorm förebild. Nyfiken. Och liksom extremt ekvilibristisk när det gäller text och ord. Och en jätteförebild och en fantastisk människa att ha runt sig. Perfekt ensemblemedlem liksom. Så att det finns på olika sätt. Allt från Jim Carrey till Lasse T. Det är inte så dumt. Ja, det har varit tufft. Så det har ju varit en kamp mot klockan lite grann för att klara mitt revins överlevnad faktiskt. Men vi har fått stöd bland annat från våran fastighetsvärd då, till exempel, som hjälpt oss lite med hyran. Och det är ju extremt tacksamma för att vi fick den hjälpen. Och så fick vi lite stöd från Kulturrådet som gjorde att vi kunde dels då ställa om lite grann, göra lite filmer och även göra en sommarrevy då. Och utan det hade vi nog inte funnits kvar om vi inte hade kunnat få spela på sommaren. Inga män! Jo, men skäms! Jag skulle vilja göra revy-SM här i Härnösand. Skulle jag vilja dra hit någon gång i framtiden. Och att vi i Mittrevyn liksom står som värd för det. För att få folk att inse att revy behöver inte vara så gammalt och dassigt. Det har hänt mycket med revy i Sverige bara de senaste åren. Så att det skulle vara främt att få ta hit det. Det skulle vara kul. Men nu är det först och främst det här som vi siktar på och hoppas att folk vill komma och titta.